När man ska försöka förutse vad som händer med klimatet i framtiden bygger man modeller. De är beroende av mätpunkterna man stoppar in. Ju fler sådana, ju bättre. Men det är inte helt lätt. Forskningsfartyget Ocean Seeker har i uppdrag att hämta och lämna så kallade gliders. Långsmala gula robotar som samlar just mätpunkter, data om salthalt och syre i vattnet. Idag ska de få en extra sensor för att också kunna mäta hur vattnet blandar sig på mikronivå. That's the most sensitive one. Anna Bulczak är forskaren bakom försöket. Hon försöker förklara vad som händer i havet. Cup of coffee and you put some milk. You see very slowly how the milk is spreading. You start with the 2 layers of fluid. After some time there should be 1 layer, so everything is mixes. You can speed up this process when you put the teaspoon and you stir it. So this is basically turbulent mixing. So and it's the same in the ocean, but in the ocean it's mainly the turbulent. So ocean is more turbulent. The turbulent processes are very important. Genom att titta på hur vattnet blandar sig kan hon få reda på varför och hur det är syrebrist och övergödning i ett visst område. Men blandningen påverkar också hur mycket mer energi havet kan absorbera. Yeah. So yeah, hold. Exactly. Good. And we can go out and down. It's always with the climate because we are dealing with the chaotic process. And I am ocean observationist. The more data you have, the better. Anna Bulczaks forskning är dubbel kan man säga. Dels mäter hon de små mikrorörelserna i vattnet för att se hur övergödningen brer ut sig. Men genom det får hon också fler mätpunkter, vilket gör förutsägelserna om klimatförändringarna mer precisa. Det kan verka meningslöst att mäta hur vattnet blandar sig på mikronivå. Men forskarna pratar om missing data. Just att leta efter fler mätvärden, att stoppa in i klimatförändringsmodellerna för att bilden av framtiden ska bli mer precis.